Hej och välkommen till Dual Diga med extra med mig Figgen och min Minecraft Let's Play. Där jag i förra avsnittet höll på att mina en massa, så hela den här gången har vi minat och hitta lite god saker. Men jag tänkte ta det här tillfället till att snacka lite allvar. För det gör jag ibland. Jag tycker allting ska inte vara tjo och gym, utan det behövs lite allvar ibland. Och någonting jag har märkt både bland, jag har ju ett formulär där man kan ställa frågor. Jag har även Ask FM där man också kan ställa frågor. Det står i beskrivningen om man är intresserad av det. Men det är att hur man hanterar sin egen information, sin personliga information. Jag får folks telefonnummer och adresser ibland. Eller Skype och så vidare. Ge inte ut det. Speciellt är du minderårig, då ska du inte ge ut det till en 30-årig gammal herre. Det är bara fel. Det finns ingen sak i världen som kan motiveras att ja, men du bör ge ut dina personliga uppgifter till någon annan. Och gör det inte så lättvindigt. Alltså gör det inte bara för att ja, men det är kul. Utan tänk lite innan ni gör det. Jag har fått folks hemadresser. Jag menar, tänk om jag var en galen mördare eller våldtäktsman. Det hade inte varit så roligt, eller hur, om jag en vacker dag står där vid er dörr. Så att tänk på det. För jag blir lite irriterad faktiskt när jag får sånt. Av den enkla anledningen att man måste tänka sig för. Internet är en underbar plats, men kan också vara en ganska hemsk plats på vissa sätt. Så att det kan vara bra att veta att man inte bara slänger ur sig saker, helt enkelt. Som jag gjorde precis nu, jag slängde ut med saker. Nej, men att man då tänker så här att ja, men vad ska den här personen med mina uppgifter till? Behöver den här personen mina uppgifter? Troligtvis är svaret nej, det behöver nog inte den personen. Speciellt inte jag. Jag svarar jättegärna på frågor om det är bra frågor och så, men jag kommer aldrig lägga till er på Skype, jag kommer aldrig åka hem till er och jag kommer liksom inte ringa upp er när ni ger något telefonnummer eller Skype eller så, utan håll det för er själva. Jag ser att så här att när ni tittar på TV, om vi säger så, om vi tar det som exempel. Gör ni så då att efter när jag tittar på TV-programmet så tar ni och ringer TV-kanalen eller studion där det spelas in och frågar och säger ja, men här ge mitt telefonnummer till Robert Aschberg. Bara så där. Det hoppas jag inte att ni gör. Tänk att YouTube, det är en form av underhållning generellt. Och då kan man behandla då YouTube på samma sätt som till exempel TV. Att vad skulle jag göra mot en TV-personlighet? Skulle jag ge den personen mitt telefonnummer helt random? Jag hade inte gjort det. Men jag hade inte gett mitt telefonnummer till en YouTuber helt random heller, oavsett vem det är. Jag menar, egentligen de enda som har mitt telefonnummer av alla YouTubers som ska ha mitt telefonnummer är Softis och UFO. Och UFOs telefonnummer har jag haft liksom jättelänge. Jag tror vi har känt varandra jättelänge. Men tänk på det. En annan grej, och det här tog jag upp i typ avsnitt 2 av min första egna Let's Play-serie. Det var ju det här med kommentarer och så här. Och vi kan börja med mitt favorithatobjekt, och det är ju det här med first-kommentarer. Ingen tycker det är roligt, och när du gör det ser du bara ut som en idiot. Så sluta med det. Det är så störande. Oftast så brukar jag bara rensa bort dem. Ibland så är det någon som ofta slänger ur sig sådana kommentarer. Ja, men då tar jag faktiskt och bannar dem från kanalen. Så enkelt är det. Oj, vad varmt och skönt. Personen som sover här kommer ha det. Vi får se.
cool där. Vi ska ha lite sånt. Och där var den klar. Och då skulle vi, är det något annat vi ska bränna? Mm, nej, inte just nu. Och likadant där med stavning också. Att kolla stavningen först. För det är faktiskt inte, det är inte alltid jag förstår vad ni menar. Och det är ganska jobbigt om det är en fråga. Och ni tänker så, varför får jag inte svara på den? Det kan vara faktiskt för att jag inte förstår vad ni menar. Så att kolla er stavning. Och kolla den en gång till. Så att jag förstår vad ni säger. Och ni själva förstår vad ni skriver och säger. Liksom. För att... Jag vet att DDG har samma problem ibland, att folk skriver saker och man bara, vad är det som försöker kommuniceras? Det kommer liksom inte riktigt fram. Jag ska bara vänta in den här, ska vi se. Och ta hjälp gärna av någon. Alltså, är man osäker på stavning, ta hjälp av någon. Det finns ju även, du kan skriva kommentaren i Word eller i, jag ryckte på axlarna, det var därför det blev så här. Ta hjälp av en vuxen eller ta hjälp av till exempel Word eller Google Translate eller någonting som kan hjälpa er med stavningen om ni har det svårt. Se inte att man stavar dåligt som ett hinder, utan använd de verktyg som finns. Det finns jättemycket verktyg för att få hjälp med stavning. Tänka lite hur jag ska ha där. Jag tänkte använda det här som det här blir grund typ. Så det blir ju två block hög. Den här grunden och sen kanske en liten källare och så där. Sen får jag börja flytta det här inventoriet eller kistan lite grann. Tog jag inte upp någon granit, alltså. Sådär, ja. Vill vi ha 9 där? Vad bränner vi där då? Ingenting. Om vi gör så här, vi splittar upp er två, så. Så kan ni bränna så här. Oj, jag är level 30. Jag borde enchanta någonting. Jag gör en pickaxe. Och det är ju nytt enchanting-system. Så vi tar med oss lite lapis. Och sen ska vi ha 3 stycken såna. Så. Har ni även några förslag på saker ni vill att jag ska ta upp? Något ämne att diskutera? Eller diskutera? Det blir mer jag som berättar om mina åsikter och tankar kring det. Det blir inte så mycket diskussion, utan det blir en monolog. Helt enkelt. Inte en dialog, utan mono, ensam, di, två eller flera. Eller oftast flera. Eller två menar jag. Betyder ju faktiskt. Så att... Oj, jaha, det är clay. Då ser man vad som finns i de här. Okej. Tjoff. Titta, jag glömde stänga dörren. Jag glömde med dörren. Ska vi se. Ding. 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 Den där tackar vi för. Ah, mysigt. Mysigt, mysigt. Sådär. Finns det... Fortune 4, det finns det väl inte. Fortune 3 är mest. Ja, men skriv gärna till exempel att, ja, men ta upp din syn på svenska skolan. Eller vad det nu kan vara. Alltså, vad som helst. Vi har ju ett val. Även om ni är minderårig så kanske ni är intresserade av politik. Eller så är ni intresserade av någonting som är spelrelaterat. Eller vad som helst. Skriv det gärna i kommentarerna. Så ska jag försöka... ta upp så mycket som möjligt. Och jag kommer även ta upp saker bara i så fall som jag tycker är intressant. Jag tänker inte sitta här och blaja bara för att blajandet skull. Utan det ska ju vara så här, ja, men det där tycker jag lät intressant. Det kan jag sitta och snacka lite om. Oftast då på grund av att jag kanske kan någonting om det. Frågar om vi ska anlägga en potatisodling. Nej, vi tar och bränner den där. Vi snor lite sånt där. Oj. Så det gör jag jävligt ofta, att jag råkar slänga ut. Så, potatis ska vi inte elda med. Tjong. Och det kan vara nyheter, eller eftersom jag spelar in en gång i veckan. Jag spelar in det här 2 gånger i veckan.
Så kan det ju ha varit någon nyhet eller någonting ni vill att jag ska snacka om. Just nu är väl ingen nyhet riktigt så som jag kan komma på. Utan det jag tänkte mer på är att jag ska använda det här till att göra... göra slabs. Sådär. Nu har vi nog slabs så det räcker. Sen måste jag nog faktiskt till Nether och försöka hitta lite quartz. För jag skulle vilja ha pelare här på min entré. Entré! Som förut ett franskt ord. Precis som fåtölj och garderob. Paraply. Baguette. Svenskan har ju ganska mycket lånord från både tyskan och franskan. Och sen på senare tid så har det blivit från engelskan. Medan till exempel Island försöker inte ta några lånord alls, utan de försöker hitta på egna saker. Så att jag menar, dator heter ju alltså direkt översatt så här räknemaskin eller liknande. Jag gillar det här golvet. Alltså när man kör så här. Sen är ju frågan, varför har jag lagt... det behöver inte vara här. Det här kommer ju vara inuti huset ändå. Vi rensar borta. Så. Och sen ska jag vara så här duktig att inte börja platta till allting. Utan det här huset ska få följa terrängen. Så att jag menar, här så blir det ju så. Det kommer att bli dubbelt där. Den ska nog gräva ut så att det är automatiskt. Ska vi se. Det här blir ju tak. Taknivå. Så dit ner ska vi gräva ut hela det här tjottabräset. Smidigt. Skulle vi kunna göra en diamond pickaxe? Eller spade heter det. Till det. Och sen enchanta den när jag är uppe i 30 igen. Jag gillar det nya enchanting-systemet. Mycket bra, mycket bra. Så. Men leta lite, ska vi se, vad hade vi där? Statis, sten, sten, lägg in sten. Så att vi hoppar ner i gruvan igen och, är det morgon eller kväll? Jag sov ju nyss, det borde vara typ morgon. Försöka hitta lite, vad heter den nu då? Granit heter den. Där hade vi granit. Är en vanlig bergart här i Sverige faktiskt. Och jag hoppas det kommer mer bergarter liksom, så att varje biom har nästan sin egen bergart. Det finns ju en som heter Podsol som är en jordart. Och den finns ju också i... i Sverige väldigt mycket. Tallskogar är mycket podsol i. Om jag har läst mig till rätt. Här är det lite mer. Liksom insprängd här. Så jag så att jag inte slösar min andra fortune pick på. Utan det kan jag använda på diamant. Och nu ska jag inte göra så att jag sparar en massa såna här pickaxes, utan jag får använda dem helt. För det gjorde jag ju förut och så använde jag mig inte. Men det är kanske billigare även att sätta ihop dem i städet. Heter det Anvil. Kommer någon upprörd kryper och får för sig att jag är bör dö. Så, nu har vi lite sånt i alla fall. Räcker det där ett varv? Nej! Vi fortsätter neråt och så tar vi det på vägen. Ska vi bara se. Hopp. Här hade det inte varit, så då kan vi lika gärna till
Här lite järn. Guld också. Give me gold. Dink. Känner att min röst börjar bli lite trasig. Jag spelade in Adventure Maps som kommer imorgon med UFO. Och föreställde rösten på lite för många olika sätt. Och det märks. Jag är såhär torr i halsen. Torr i halsen blev jag helt plötsligt. Ja. Mycket torr i halsen. Men kul var det. Och det är huvudsaken när man egentligen spelar in, att man har roligt. Och jag tycker det är ganska avslappnande att sitta här och tala med er. Ni kan inte säga något tillbaks, utan det får ni i kommentarsfältet istället. Jag kan sitta här och mina. Jag kan bygga och ta det lugnt och skönt. Förutom att vädret är skit ute just nu. Det är så här höst ute i april. Det känns inte okej. Inte okej alls. Kom igen, kan vi inte få upp till bara level 30 nu? Varsågod. Kan visa XP-farmen i och för sig. Kan vi kuta och göra. Ungefär 3 minuter kvar. Det får bli nästa gång. Om jag kommer ihåg det. Ta den här. Mozzarellan håller på att säga. Men det heter granit. Varför vill jag ha det till M? Jag vet inte. Jag har ingen aning. Granit. Kom igen, lär dig där nu, Figgen. Granit. Så. Det får räcka här. Ta med järnet bara. Ska vi springa upp och avsluta det här veckans sista avsnitt av min Let's Play. Alltså det är inte absolut sista. Det är som jag skrev när jag skrev att mitt maraton var slut. Åh, här är det sista avsnittet. Det var ju bara 6 avsnitt. Men nej, det var inte sista avsnittet så. Jag ska bara försöka hitta hem. Det är också ett så här en hobby jag har. Att försöka hitta hem. Där har vi en gruva i alla fall. Där hade vi ett rum. Ja, om jag kutar här. Haha! Där. Ibland så. Inte alltid, men ibland. Men jag gör gärna så att skriv lite saker som ni ämnen som ni vill att jag ska ta upp. Har ni frågor så kan ni alltid ställa dem i mina Q&A-videos, så finns det en länk till ett formulär där. Det finns även länk till min Ask FM finns det i min beskrivning på nästan alla nya videos. Ska det finnas lite. Det står att här kan du ställa dina frågor också. Om du vill ställa dem anonymt. Och det bästa med det är att jag kan välja vilka som får se det och vilka jag svarar på. Så att svara inte på dem så syns de inte helt enkelt. Skulle jag gjort slabs av det här istället. Ja, tydligen. Vi springer till XP-farmen ändå och avslutar där. Ungefär en minut kvar. Innan hunden kommer och skäller på mig. Och hopp. Då ska jag även off-cam bygga klart grunden, tänkte jag, till mitt. Enchantingrum. Gruva. Tada. Här kommer det upp skelett. När som helst. När skeletten är tillräckligt många, då kan man trycka på knappen här. Fuff. Då tänds det eld på dem. Sen har de gett lite hälsa. Då går man hit. Fuff. Fuff. Tar en splash potion of healing.
slänger på de här. Jag skällde hunden. Hej då hund. Så. Nu så börjar de spassa här. Sen har vi då ingredienser så att jag skulle kunna lägga tillbaks melonen till exempel. Sen guld kan jag ta med hit. Kol är alltid trevligt. Så. Fyller vi på förrådet här. Hej, hej. Sen när jag känner så här att, ja men det där är tillräckligt med skelett. Boff. Då kommer de inte upp här. Nu är det jättelite så att vi använder svärdet istället. Trycker på så. Sen buggar tydligen den här snapshoten lite. Så att därför hoppar den lite grann så där. Men då ska jag liksom stå och ge mig exp. Nu var det inte så många skelett. Men om man sitter där en timme så blir det ganska mycket. Sen ramlar alla saker ner här som inte vi vill ha. Eller bone meal vill vi ha till odling och pilar om vi vill skjuta pilar. Och här ser ni hur de sakta sätter upp på vattnet. Tjuff. Och så åker de vidare. Trevlans. Tryck gärna like på videon om ni gillar den. Skriv en kommentar som sagt och prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej hej! Yeah.